Okej, så inom socialt arbete finns det ju en grundläggande konflikt som liksom formar precis allt. Och det är kampen mellan systemet och människan. Vi ska nu dyka ner i vad som händer när systemet får styra och vad som faktiskt blir möjligt när vi sätter människan i första rummet. Allt det här, det börjar egentligen med en ganska enkel fråga. Vad är socialt arbete innerst inne? Handlar det om en administrativ process eller är det någonting helt annat? Så här är vår plan. Vi kommer att börja med att dissekera det som kallas för dött socialt arbete. Sen utforskar vi den levande visionen, kollar på de verktyg som behövs för rättvisa och ser hur allt det här kan förändra vårt sätt att se på migration. Då kör vi igång med själva problemet. Dött socialt arbete. Det här är alltså en praktik där det är systemet och inte människan som står i centrum. Här ser vi verkligen konflikten svart på vitt. På ena sidan har vi ett system som förminskar människor till kategorier och döda fakta. Och på andra sidan ett förhållningssätt som istället fokuserar på vardagen, på sociala orättvisor och framförallt på den mänskliga relationen. Så den absolut springande punkten här är ju vems villkor som gäller. I ett dött socialt arbete är det alltid systemets villkor. Socialarbetaren, politikern, forskarens. Men det är aldrig individens. Och det här leder till något som kallas för klientifiering. Man kan tänka på det lite som den process där en människa förvandlas till ett ärende. Hela identiteten reduceras och livet blir till en administrativ kategori i en pärm. Man ser ju precis hur ett sånt här system funkar. Det skapar distans och förenklar otroligt komplexa mänskliga situationer till några hanterbara, men också helt avhumaniserade lådor. Men om det där nu är problemet, vad är då alternativet? Jo, svaret är levande socialt arbete. En vision där människan faktiskt sätts i centrum. Kärnan här är att helt byta fokus. Arbetet ska inte sitta fast på ett kontor, utan det ska ske där livet faktiskt pågår. På gatorna, i hemmen, i lokalsamhället. Det handlar om att möta människor på deras egna villkor. Och det absolut viktigaste verktyget för att lyckas med det här, det är aktivt lyssnande. Och då menar vi inte bara att höra ord, utan det är ett sätt att vara på, en ständig ansträngning att på riktigt försöka förstå den andra personens verklighet. I boken Undran inför socialt arbete finns en helt suverän metafor för det här. Handen och handsken. Tänk dig att handsken, det är metoden, den generella kunskapen. Men det är handen, alltså den mänskliga relationen, som fyller handsken med liv och ger den en riktning. En metod är ju helt värdelös utan människan bakom den. Så hur ser det här ut i praktiken då? Vilka idéer kan man använda? Jo, Hertz lyfter fram 3 tänkare som ger oss några riktigt konkreta verktyg för att skapa rättvisa. Först har vi Nancy Fraser som ger oss 3 pelare för rättvisa. Och grejen är att alla 3 behövs. Det räcker inte med erkännande, alltså att se och acceptera individen. Det krävs också omfördelning av resurser som bostäder och jobb. Och till sist representation, att de som faktiskt berörs får vara med och fatta besluten. Sen har vi Sara Ahmeds teori om att stoppas. Den hjälper oss att se de här osynliga murarna som finns överallt i samhället. Det handlar om när vissa kroppar, kanske på grund av normer kring vithet eller ålder, helt enkelt hindras från att röra sig fritt. Den här berättelsen om mossen gör ju teorin så himla konkret. Det handlar inte bara om fysiska hinder, utan det kan vara blickar och små gester som kan stoppa någon från att känna sig hemma. Och det här leder oss in på den kanske mest utmanande frågan av alla. Som filosofen Judith Butler formulerar den: vilkas liv är det egentligen som räknas? Är verkligen alla liv lika mycket värda att sörja? Det är en otroligt provocerande fråga och den tvingar oss att faktiskt konfrontera våra egna fördomar om vems lidande vi ens lägger märke till. Butlers koncept sörjbarhet kopplar vår förmåga att känna sorg direkt till vårt politiska och etiska ansvar. Idén är att ett liv bara kan ses som levbart om vi också ser det som sörjbart, alltså värt att sörja om det skulle gå förlorat. Ett levande socialt arbete måste därför hela tiden kämpa för att ramma in de liv som samhället kanske ser som icke-sörjbara och istället visa att de är värdefulla och värda all vår omsorg. Okej, så hur kan vi då ta alla de här idéerna om levande arbete och sörjbarhet och använda dem för att förstå någonting så otroligt komplext som migration?
Det här perspektivet utmanar den där vanliga idén om integration som att man antingen är här eller där. Istället inser man att för många människor så är livet inte begränsat till en enda plats. Deras historia och deras relationer på andra platser påverkar ju deras liv här och nu. Ett levande förhållningssätt ser ju identitet som någonting som hela tiden skapas och förändras. Inte som något fastlåst. Det handlar inte om var du är född, utan om vem du blir. Formad av din omvärld och dina erfarenheter. Det är en konstruktivistisk syn. Så den avgörande poängen här är att vi måste röra oss bortom en stel, statscentrerad syn och istället anamma en som faktiskt speglar den globala och sammankopplade verklighet som människor lever i idag. Och den här kampen mellan ett dött och ett levande sätt att se på saker, den är ju inte begränsad till bara socialt arbete. Den finns överallt. Vilket lämnar oss med en sista avgörande fråga. Hur kan vi alla bidra till att skapa ett mer levande samhälle? Inte bara en mer levande profession.